Där kommer en jazzmusiker. Jan Johansson. Jan Johansson stammar från Söderhamn. Känn efter en stund hur det känns att spela med Jan Johansson. Bekant på något sätt, men jag vet inte riktigt. Norden någonstans låter det. Det låter ju som en gammal känd bit. Vem har skapat den här musiken? Jan Johansson. Är han ganska berömd eller? Det bästa jag vet. Ganska skönt. Soft, relaxed. Det skapar en typ av fred i mig. Flyger. Det är väldigt svenskt. Svenskt. Det är det här lite svenska, typiskt lite sorgsna, melankoliska, som vi ju lär vara. Fast jag ställer mig lite tvekande till det. Det är något bortom bergen. Någonting. Det är så enkelt. Två instrument. Talar om honom, så är det musik som man tar till sig och tycker det är bra. Och sen kan man ju förstärka det med till min svordom och säga att det är jävligt bra. Jag fick ett uppdrag från ett förlag att försöka skriva ner det här på noter. Och då uppstod ju omedelbart vissa problem.